Ja, kolla på video på en här. Vem var det jag fick det här av? Hörni, tack snälla. Jag kan inte krama er allihopa, men jag kramar dig. Kom hit. Den officiella fanklubben Melodifestivalklubben, som ni hittar på melodifestivalklubben.se, överräcker nu den största buketten, tror jag. De är nog de som är allra stoltast, förutom Christer Björkman, över den här segern. Så ja. Inte ta bek också, tror jag. Ja, det stämmer. Jag är precis lika stolt som och glad och lycklig. Men Christer, har du inte varit bada? Ja, men visst var det jätteskönt i vattnet. Hur mycket kostade din Lars Wallin-kostym? Den som du förstörde i badet? Ja du, men det var det värt. För min toppman-kostym, den kostade 1500. Ja, du hade klätt det rätt du. Har du hunnit smälta här? Nej. Nej, verkligen inte. Det kommer ta ett tag innan det landar och sjunker in. Men jag antar att jag kommer förstå det när jag kallas till möte typ på onsdag och det blir liksom arbete och okej, hur gör vi nu? Vad ska vi göra? Så det blir nog rätt snart, tror jag. Jag hörde direkt på planet så mötte jag ju en av dina chefer, Martin Österdahl, på SVT, som sa att nej, men vi har redan börjat jobba med Eurovision. Och det var ju för 24 timmar sedan. Ja, jag kan nästan tänka mig det, så att det är bara att slänga sig rakt in. Men hur ska du fira då? Får du någon tid att fira? Ja, jag får ta det när det kommer, men vi har ju haft 2 dygn nu som vi har njutit verkligen och varit kvar i bubblan där borta. Vi var ute och käkade i lugn och ro, jättetrevligt igår kväll. Och så satt vi vid poolen och det var tyst, du vet, alla hade åkt. Och då blev det lite så här, hände det här verkligen? Jag får väl säga så här att på morgonen efter segern, då satt jag vid den poolen och då var det också helt tyst. För då låg hela den svenska delegationen förutom jag och sov. Exakt, så var det. Och det förtjänade ni också. Och då jobbade du. Ja. Det var duktigt. Det måste man ju också göra. Det måste man. Men hur ska du kunna överträffa en sån här grej med Melodifestivalen då? Kan du det? Ja, alltså det är ju så här att vi vinner är ju i sig inte ett kvitto på att det här råkar vara ett bättre år arbetsmässigt för oss än ett år när vi kommer 3 eller kommer 10. Det funkar ju inte riktigt så. Vi ska ha flytet och turen att vi ska hitta det unika, det som sticker ut, det som verkligen ingen annan har. Det kommer man inte göra varje år. Men motivationen ligger ju inte enbart där. Motivationen ligger i att någon gång kanske vi får uppleva det här någon gång. Vi har gjort det nu 5 gånger de senaste 35 åren. Det finns länder som har varit med längre än oss som inte har upplevt det på kanske 40 år. Och aldrig för den delen. Så vi är ju lite bortskämda. Nu ligger vi liksom 2. Det är bara Irland som har vunnit fler gånger än oss. Vi är liksom 2 i hela Europa på det här. Och vi har 2 segrar kvar för att vara uppe på samma nivå som Irland, va? Har de 7? Det är ju det som är målet. Man måste ju flytta målet på något sätt. Och det är klart att det kan man ha som morot. Att försöka uppnå 2 till. Väldigt förmätet att tro det. Men man måste ju ändå försöka ha någon slags målsättning. Men Melodifestivalen är jag inte orolig för. För där har vi ju verkligen lyckats bredda, vi har lyckats få in relevant musik och det kommer vi bara fortsätta med. Men nu blir det också fokus på att skapa bästa Eurovision någonsin. Lycka till med det. Tack så mycket. Christer, får jag bara ge dig en kram? Hej då, det går här. Det är perfekt. Och sen så har jag en massa brev jag ska läsa. Det är inte bara de har fått 1000 kärleks... Vi tjuvlyssnar lite på SVT:s intervju här, tänkte jag. Något magiskt.
Helt magiskt. Tack så mycket. Tack själv. Ska vi försöka runda av det här? Ja, eller jag följer er till the end. Hur många Nöjesbladets lästa brev nu som du fick i påsen? Över 1000 stycken. Det kan du se. Bra. Hur är det ställningen? Jag vet, det är konstigt. Det här är ju som ni säkert känner igen Henrik von Schweiberg som är en av Sveriges bästa studiomän som alltid brukar leda Melodifestivalens sändningar. Vi hörs då. Det gör vi. Det är mitt annat imorgon, va? Ja, det gör vi. Rätt mycket. Rätt så mycket. I love life. Så några autografer får man här också. Inte jag. Jag har inget papper att be om en autograf på, men några av fansen som är här lyckas i alla fall. Ja. Ja. Men Peter! Oh, lovely. Och så en här för jag bara kan riva av den. Så det är tack så jättemycket. Gud vad du var bra. Ja, helt fantastiskt. Det står några små tjejer där som jag skulle kunna gå och spela. Här får du bara en affisch som är avbildad. Nej, vad bra. Eller ska vi ta in dem? Ska jag ta in dem istället? Ja, jag går ut. Ja. Ska jag få en kram, snälla? Ja, grattis. Vad glad jag är. Grattis, grattis, grattis. Det är såklart många som vill få säga sitt personliga grattis till Loreen. Hon är så jävla duktig. Nu fick ni i alla fall hit. Ja, det är så. Eller ska man? Ja. På 3 timmar sedan. Ja, det var ganska tidigt. Och sen så lurade polisen oss. Nu har Loreen alltså gått ner på knä för att hinna skriva alla autografer som hon bara kan här. Jag hoppas att det finns tillräckligt med luft runt henne så att vi inte stormar henne. Du tittar alltså på aftonbladet.se och Loreen har välkomnats av någonstans mellan 100 och 200 fans här på Sky City i Arlanda när hon 2 dygn efter segern i Eurovision Song Contest har kommit tillbaka till Sverige. Jag är rädd så inklämt. Jag har inte så mycket. Nej. Vad säger du? Nu hej, vill du också skriva där? Tack. Eller Loreen kan få till mina barn och skicka något bra också. Ja, nej, Moa och Molly heter hon. Till Moa och Molly. Moa och Molly, de kommer bli så bra. Wow!
Tack snälla. Loreen, Ja, jag tar en bild med dig. vad sa du? Jag tar en bild med dig. Har du en kamera? Idag. Jesus. Jag visste inte ens att man kan ha det. Okej, nu kör vi. Här också blir det. Här är den här också. Här. Och sen får någon ta på bild. Titta vad bra det är. Vem är det som tar bilden? Där. Och sen ska du sätta på mig. Och sen du då? Alla ska såklart få vara med på bild. Vilka där? Peace! Så har vi gjort det. Hörni, tjejer, gå och lägg er nu. Loreen, jag är ditt största fan. Ja, jag med. Till alla. Alla. Men jag med. Ja, Loreen skriver autografer i mängder här. Jag heter Torbjörn Ek och du kollar såklart på Aftonbladet TV på aftonbladet.se. Vi har livesänt här under kvällen när Loreen har välkomnats tillbaka till Sverige av omkring 100-200 fans trots att klockan är midnatt om jag minns rätt. Ja, snart. Kvart i midnatt i alla fall. Många som vill få visa sin glädje och kärlek och hurra för henne, bara framföra sitt grattis. Hon var smått förvirrad när hon kom upp här. Hon hade precis fått veta bara strax innan, eller om det var precis när hon klev av planet, att det är så att hon skulle mötas av en stor mängd fans här på Arlanda. Och hon sa att det kändes ganska bra att hon inte hade fått veta det tidigare, för då skulle hon bli nervös. Och nu hade hon inte hunnit bli så nervös. Lite trängsel, men schlagerfans är ju inte så stökiga som många andra. Så det har faktiskt funkat riktigt bra här idag, måste jag säga. Mycket polis och säkerhetsvakter som ser till att hon får lite utrymme. Men vi har skött arbetet ganska smidigt, tror jag. Jag tror inte att någon av dem tycker att vi har varit stökiga, trots att vi i pressen har trängt oss förbi en del. De ser ganska snälla ut i alla fall.